Ja, Fritjof Björkén, det är äntligen dags för hemmapremiär i Allsvenskan. En omgång i spelad nu, hemmapremiär. Vad har du för känsla inför det? Nej, vi ser fram emot att spela bättre än vad vi gjorde i första matchen och förhoppningsvis bjuda de som kommer hit på en bra match och bra fotboll. Så det ska bli jättekul. I Norrköping så var det en lite svagare första halvlek men en ganska stark andra halvlek och BP ändå nära att få med sig poäng och även seger om man har lite flyt också. Vad ska vi göra mot BK Häcken för att det ska bli en bättre första halvlek till att börja med? Nej, jag tror vi måste ta tag i det från början. Våga spela lite mer. Våga pressa lite mer. Så vi inte backar hem för mycket. Som det blev, vi blev lite försiktiga mot Norrköping och då får de initiativet, så nu gäller det att ta initiativet från början. Om du skulle ge ett tips till varför man ska se BP mot Häcken, vad skulle det vara? För det kommer bli en bra match. Två lag som spelar bra fotboll och det kommer bli kul att se BP här hemma på Grimsta. Stort tack!